Nu ska vi sätta igång. Alltså jag är typ nervös. Jag är typ också lite nervös. Alltså jag har inte poddat på länge. Jag menar, när ni ställer frågor då kan det fan komma vad som helst. Nej. Jo. Okej. Herregud. Oj, nu har vi suttit här i en och en halv timme och det märks. Två. Det märks att vi har druckit bubbel så länge. Jag är... inte ens salongs. Nej, jag hade kunnat liksom få till spybar nu. Vi har nu hamnat på Sturehof igen. Igen, barnvakten är här. Nej men så jag måste säga att det här är en supertrevlig torsdag. Alltså det är inte så mycket snygga killar det här just nu, måste jag säga. Mm. Vad är klockan? Jag vet inte, jag har ingen aning. Jag tänker alla kan se på jobbet. De slutar väl ganska snart då. Här är en friterad tofu, här är räksallad. Där är mom of the year. Med en skagen, såklart. Här har vi bästisen. Här har vi henne. Hon som alltid kräver mycket uppmärksamhet. Alltså ett år sedan. Alltså, New York. Ett år sedan. Ja. Och nu gör vi det igen. Vi beställde precis in hot shot. Eller beställde in hot. Vi fick in hot shot av Sturehof. För att de hade saknat oss. Koka kaffe, dricka grädde. Hot shot. Jag vill bara säga dock att vi har ju barnvakt här. Hon är nykter. Jag är så taggad på att jag och Lois äntligen har en kväll tillsammans. Utan barn typ. Här nu. Med varandra. Tänkar. Känns som förr. Antingen dricker man hela halva. Det måste sluta med. Eller så dricker man inte hela. Nej, men jag dricker halva, så dricker halva. Nu dricker jag vatten för att kompensera upp. Hon är en bättre influencer. Du, nu måste jag vara med på en vlogg här så att jag får massa nya följare. Puss. Det är ju så att vi har ju fått ett nytt bästispar. Har vi det? Ja, Bianca är en av dem. Lovisa är tyvärr inte med oss. Nej, men... men hon är här mentalt. Hon är Norrköping. Hon är Norrköping, men hon är här mentalt. Här är hon. Vi ser henne här. Hon sitter här. Vi är besatta av båda två. De kan lika gärna vara här. Ett huvud där, ett huvud där. Kimmy. Alltså de är så snygga. Jag tror att jag kan passa de här Du är så snygg i dem. Du måste ringa Charlie nu. Jag ringer Charlie. Charlie. Charlie, I have a question for you. Ge oss. I don't even have a question. Oj, vad snygg du är då. Nej, men de var jättesnygga. Får jag bara säga att vi har suttit här i 5 timmar. Loisa ska sova över hos mig. Sleepover! Så taggad. Jag är inte full av när jag kom, så det är ändå varit en bra 5 timmar. Väldigt bra 5 timmar. Eller hur? Känner du inte samma? Jo, jag känner extra att våra 4 har köpt. Snart 5. God morgon. Sista dagen på den här vloggen, tänker jag. Det blev en riktig partylunch. Som ni kanske såg igår. Men som jag faktiskt sa innan jag ens började dricka alkohol igår. Så ja, det var ju en kväll jag hade för... låt säga 2 månader sedan då. Alltså sen dess som jag bestämde mig för att nej, jag kommer aldrig mer dricka så här mycket alkohol som jag gjorde den kvällen. Och jag har hållit mig till det och jag känner mig så nöjd. Dock drack jag några shots igår, det kan jag ha lite ångest över. Jag tycker verkligen inte att det är gott. Idag så är det i alla fall Maddys födelsedag. Så att jag har bett mig ut ur huset, jag har gjort mig en kaffe, jag har duschat och jag ska gå och hämta upp paket till henne. Alltså det är så svårt med presenter. Man tycker ju om... när någon har tänkt till. Jag har verkligen lyssnat på vad hon har pratat om senaste dagen hon har varit här. Hon har pratat om en hel del grejer som hon älskar från Sverige. Så att jag har då gjort ett litet paket med då allt det här som hon gillar. Så det ska hon få. Sen ska jag även gå förbi Valhalla bageriet och köpa en kanelbulle. Och sen så ska vi bara ha en hel dag. Vi ska gå till Lillebrors bageri och äta frukost / kanelbullar igen. Sen så ska vi äta lunch på Halviska och sen så kommer det bli liksom en hel kväll. Så det ska bli så kul.
your birthday! Yay! You are too sweet. Oh, this is so cute. So, the present. I figured I have like tried to consider what you have talked about the last couple of days, what you want, stuff like that. So this is like a little mini goodie bag. Oh, Hannah. For you. Oh, you are so cute. Oh, Hannah, no. So for, yes, you can have that one. It's what? Like, yes, I know you love that top. Yeah, but they don't sell it anymore. Ah, so then, no, but that's fine. You might want to take this back. No, I do not. Really? It's yours. Are you sure? There's a top som Maddie har hela veckan velat ha. Favorite top. No, Hannah, you cannot do all of this. Yes. No. Oh my god. This is amazing, Hannah. No, Kevin Murphy. Favorite hair brand. Oh my god. What else is in there? Hannah. I'm curious. You said you wanted hoops, but I'm not sure like what kind of hoops. So I love these. Take a look. I went again to look for hoops. John Sofira. Oh, Hannah. Oh, tonight. Yes. I actually love these. I think they're so cute. De är lite såhär, sparkling. I hope you like it. Oh my god. This is okay. My parents are gonna have a very hard time competing with this. Älskar mitt favorit, my favorite sports brand. Also my favorite sports brand now. Oh, de är verkligen så sköna, det är min älskar, älskar, älskar. I'm so excited! I hope they'll fit, but I think you are extra small. I mean, this is probably the best birthday gift that I've ever gotten. I'm sorry to my mom, but she just always gets it wrong. And then... Oh my god! It's plenty. It's plenty of your favorite gum. And look in the bottom, what's in the bottom. Yes! Oh my god! Your favorite Get Rod chocolate balls and I'm obsessed the raspberry this one. Oh my god, Hannah! I'm seriously the most amazing friend ever. So yeah, happy birthday! Okay, moment of truth: birthday breakfast a la Madison Rib, cinnamon bun and cardamom bun. I feel like we should start with the cinnamon one first. Okay. Save the best for last, right? So Ika, right? Yeah, this is just Ika's cinnamon bun. Mmm. Ika. Not bad. No, it was good. Mmm. Mm-hmm. It was actually really good. Mmm. What? The middle bit. Mm-hmm. Mm-hmm. Ika's cinnamon bun. Actually, it was Coop. Okay, I'm gonna try this one now. Valhalla bageriets kardemumma bulle. This feels amazing. Mmm. Mmm. Yes. Mine is really good. Mmm. Don't know about your half. Mmm. Wow. This is definitely, this is close to Fabrique. Not Fabrique. Le Bruges Fabrique. Mmm. Mmm. This was so good. So doughy. Yeah. Mmm. Okay, I actually loved this. But I like, I'm more cinnamon bun than cardamom. Mmm. From your cinnamon bun connoisseurs. Mm. Until next time. Yeah, we'll try one more cinnamon bun and tell which one was the best. Vi har tagit oss ut för att äta födelsedags frukost på Lillebrors bakeri. Och vad ska du äta? Jättebra. Vad ska du äta? Ja, Lillebrors. That means bakeri. Actually, it's close. Yeah. That was a close, but vad? Vad? What? Vad? What exactly? What are you having? Ah, kardemumma bulle. Kardemumma? Inte kanel? Inte kanel. Kardemumma bulle. Inte kanel, kardemumma bulle. Okay. Great. Jag ska troligtvis ha en kanelbulle och en kaffe. And we both are wearing our new sets. Så mitt är rosa, det heter bubblegum. I fucking love it. Det är så snyggt. And I am also in love with this. Yes. Comfiest. It's so comfy. I know. Så att vi ses på Lillebrors bageri. Hej, det är. Hej, det är. Min födelsedag. Hej, det är. Min födelsedag. Jag vill ha en. Jag vill ha en. Kardemumma bulle. Yes. Jag vill That's how you order. Okay, I got this. Are you excited?
You can do it. Hey. Should I? You can just say, jag vill ha en kardemummabulle. Okej. Jag, min ha, kardemummabulle. Good. I'm excited for this now. The moment of truth. So excited. I've been waiting for this for 5 months. Still the best one? 100%. Is it? Nothing even compares. Okay, I have to try again. I'm just gonna try a small piece. No, go for it. Mm-hmm. So good. I could eat so many of them. 10 out of 10. Yes. And the sandwich also amazing. Från Hedersbörd till Halviska som är Maddys second favorite. Jag har på mig samma kläder som igår för att jag var så stressad och han inte. Men I like my outfit. Du vill ha the Rimad Lux. Rimad Lux? Okej. Jättebra. Jättebra. You sound actually so bra. Yummy. So good. Best Skagen I've had. Is it? Yeah. It's amazing. So best cinnamon bun, or kardemumma bulle, and best Skagen. This looks amazing. Rimad Lux. Cheers for your birthday. Mm-hmm. 25 and only looking younger. Sweden. What would you say to him? You'd be like, hey, hey. Hey, hey, nu kör vi. Gullig kille, nu kör vi. Gullig kille. Cheers for Maddie, cheers for being single. Okej, vi är alltså nu som ni ser uppklädda och klara och sitter på Bank Hotel som är så jävligt trevligt. Alltså, det här är nog den bästa terrassen i Stockholm. Och nu kommer ni sätta i halsen vem som är här. De bara, åh nej, ni kommer inte göra. Astrid! Finally we're hanging out! All the way from New York! Yeah. We didn't even hang out in New York! Also, we lived together for 3 months and we didn't hang out once. We had tacos like one night because our schedules were just like, it didn't work. So this is like our first drink. Yeah, I know. I was like, it's so funny hanging out with Hannah in Stockholm. Skål! Skål! Då var vi här igen på supper, your other favorite place. Yay! I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. All that in the family. Look at that, come on down. Yeah. Best friends forever. I'ma show you how to get it. It go right foot up. Hey yo, my best friend Tiger Chang. Right foot slide. And Astrid is here. God morgon. Jag satte precis på min sheet mask och nu är det Hannalicious 2.0 som är på ingång. Ingen mer alkohol för mig på 2 veckor. Jag ska bara mysa, chilla, åka till landet, hänga runt och bara liksom yoga och ta hand om mig nu. Nu har det blivit för mycket det goda känner jag. Men gud vad vi har haft roligt den här helgen. Det har varit jättekul och jag ber om ursäkt för att vloggen blev lite hoppig. Och för att det blev lite mycket alkohol. För att det är så ärligt talat, det finns massa annat man kan visa upp liksom på sociala medier än drinkar. Så det ska jag försöka göra. Nu ska den här typ av new things. Nej men hörni, tack så jättemycket för att ni kollade. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Det har varit jätteroligt att ha med dig här. Hon är verkligen en underbar person. Och hon, jag hoppas att hon hade en bra födelsedag igår. Det var liksom mitt mission. Det var det enda jag ville. Att hon skulle ha en bra födelsedag. Hon ville henne 25. Jag ville att den skulle kännas speciell. Och att den skulle bli minnesvärd. Så att glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Det ses vi
snart igen. Puss.